Ja, hej och välkommen till Gyrotältet här på Siesta då. Ni kan börja presentera lite snabbt kanske. Jag heter Feffe och jag spelar i Bombus. Jag heter Matte och jag spelar också i Bombus. Jag heter Peter och jag spelar trummor i Bombus. Jag heter Ulf och jag spelar också i Bombus. Och med tanke på en dialekt, är ni från Göteborg någonstans eller? Göteborg. Ja, okej. Är ni taggade inför spelningen? Ja, det är vi. Jag är lite sjuk, men jag har gått och gnällt om hela dagen i och för sig. Men jo, vi är taggade. Det är gött det. Och era förväntningar på publiken, är de stora eller? Nej, absolut inte. Ja, vi har ingen aning. Har vi några förväntningar? Inga. Ta det som det kommer, va? Tror jag med. Ja. Är det första gången ni är på festival och spelar? Ja, då är det sån här festival. Okej. Okay. Är det det? Utomhusfestival är det första. Det är kul. Ja, absolut. Har ni många spelningar framöver då? Ja, det har vi. Eller inte just nu. I sommar har vi lite ströspelningar och så här. Det är lite ströspelningar som har varit hela våren och fortsätter över sommar och så. Vi ska koncentrera oss på att spela in ny platta. Okej. Okay. Men det blir ju hela Sverige ni ska spela då, eller? Ja, i stort sett. Ja, Tyskland. En liten sväng. Blir det bara vanlig konsert eller festival där med? Vi vet nog inte riktigt. Den ena är bara en vanlig konsert, vanlig klubbgrej. Okay. Och den andra är någon slags festival. Okej, okay, men det är spännande. Mm. Är det första gången ni kommer köra utomlands då, eller? Ja, vi har spelat i Norge. Vi har spelat på Svalbard. Jaha. Det är kul. Och en liten fråga som blir inslängd här. Har ni många groupies? Eller har ni några om ni vet om? Nej, det har vi inte sett röken av än. Inte jag i alla fall. Är något ni skulle vilja kanske? Nej, vi är nog ganska nöjda alla fyra tror jag, på den fronten. Ja, ah, ni har flickvän och sånt? Ja. Allihopa? Ja. Okej. Okay. Och ni släppte en skiva 2010? Ja, stämmer. Vad fick ni, vilket mottagande fick ni på den? Bara bra faktiskt. Bara bra? Ja. Men det är skönt. Ja, mycket. Väldigt roligt och trevligt. Vad hette den skivan? Bombus. Bombus, ja. Enkelt och bra. Okej, okay. Ja men det var ju bra. Vad inspirerar er och vad får ni inspirationen ifrån? Är något band eller? Svår fråga alltså. Vill du svara? Jag vet inte, något specifikt band så. Det är väl allt man har lyssnat på genom sina år så. Och det är allt möjligt och ja, i stort, alltså vi lyssnar väl på det mesta som är bra. Jag tror inte vi har någon sån alltså i stort sett, alltså vi lyssnar väl mycket på hård musik såklart, så här hård och gitarrbaserad musik, men alltså allt som är bra liksom. Kan bli inspirerad av vad som helst. Det är dumt att lyssna på dålig musik liksom. Ja. Kan vara gött ibland också. För att veta vad som är bra. Det är, ja, det är sant. Ja. Sista frågan, vi kom fram till redan. Och era egna låtar, utav dem, vilken är er favorit och varför? Favoritlåtarna är väl de som man skrev senast på något sätt tror jag, som man inte hunnit tröttna på. Så. Okay. Så nu har vi väl några favoriter där. Vi tröttnar jävligt fort på våra egna låtar. Det går, tar till lång tid innan vi vill droppa dem i setet och bara peta in nya låtar hela tiden. Men jag är ingen speciell favorit, men den senaste är ju alltid den bästa såklart. Är det därför det går så fort med att göra en ny skiva igen? För ni är tröttna på de gamla helt enkelt. Precis. Ja. Man vill inte bli uttråkad. Ja, men då får jag tacka så mycket att ni tog er tid att komma hit. Ja. Det var jättekul. Tack. Lycka till på spelningen. Ja, tack så mycket.